står där nere. Ja. Tre meter. Ja, det vill inte synas riktigt. Tre meter. Ja, om jag håller i den där nu då. Tre meter. Nio. Nio. 32. 32. Sen har vi här 10. 10. Vi har den. Vi har stången. Hoppas vi att den här håller i sig. Ja. Tryck nu då. Thank you.
4 5 6 5 4 3
10, 3, 2, 1. Titta på mig, träna. 2, 3, sista böcken. Från mig. 3, 2, 1. 2, 3, 4. Kan inte gå. 6, 5, 4, 3, 2, 1, dit, 2, 3, 4, 5, 6, 7, en till. Bra Johan. Thank you.
16:30 kvar. Kör. Thank you.
Tryck Johan! 10 kvar, kom igen! Kom igen Johan, tryck! Bra tempo, håll det här! 4 kvar, kom igen! In i kaklet, in i kaklet! Sista kalorier, kom igen! Ja! Så stannar jag timern. 20 kalorier igen. Bra Johan. Det var fittettan, Vällingby. 3 A plus 3 B.